Chegou 243, galera. Chegou 243. É, Yanni, Postorfell, Yandé. O meta verde first carme 20% of many a verde cell, that means carme 20% bli resultatet de sama som om verde first means carme 20% o de nya verde sedan carme 20%. Ska vi titta? Det första först. Första. Vad säger hon? Ökar med 50% så har vi 1,50 och sen minskar med 20%. Det betyder 0,80. Hoppas att ni hänger med. Så den första, 100%, ökar med 50. Det är lättare att se när det är ökning. Så har vi 150% eller 1,5. Den andra minskar med 20%. 100% så det är med 20%. Så det är bara 80% kvar. För 0,8, därför har jag skrivit 0,8 där. Ska vi titta? 1,8 multiplicerar, nej. 1,5 multiplicerar med 0,8. Så är det 1,20. Eller den totala förändringsfaktorn är 120%. Ska vi titta på den andra? Jag kan hitta en annan penna. Den andra. Vad säger den andra? Minskar först. Så har vi detsamma där. Minskar först 0,8. Multiplicerar 80 om ni vill. Multiplicerar med, ökar med 50. Ser ni att vi multiplicerar exakt samma siffror? Det måste vara 1,20 eller 120% också. Då är det sant. Så förklaringen är att det är ingen betydelse ordningen i multiplikation.